Välkommen till Storkyrkan och denna serie Befria Bibeln. När vi nu har kommit fram till den femte söndagen i påsktid och jag ska fundera lite över hur vi kan begripa de bibeltexter som vi läser i kyrkan då i slutet av april så att de liksom släpps ut ifrån det här instängda staketet som finns bakom mig metaforiskt. Och i film nummer 2 så funderar jag över hur man kan predika över dessa texter på den söndagen. På många sätt liknar faktiskt tematiken den här söndagen förra söndagen, den fjärde söndagen i påsktiden. Också här har vi en fråga om Guds närvaro och Guds frånvaro. Bryr sig Gud och i så fall hur? Hur pass närvarande är Gud? Det var ju de frågorna vi hade förra veckan och de har vi idag igen. Det börjar med en av de mycket, mycket kända texterna från profeten Hosea. Den absolut mest kända av hans texter, men också en av nyckeltexterna i väldigt mycket av andliga övningar och biblisk pastoral användning. Nämligen berättelsen om hur Gud bryr sig. Profeten målar upp bilden av två stycken små pojkar som knappt kan gå och som stultar omkring och trillar och slår sig och skriker och tjoar. Och att Gud är som en mamma som håller dem i handen, uppmuntrar dem och när de trillar och slår och gråter sig så lyfts de upp i knäet och de till och med läggs vid kinden. Jag var som den som lyfter upp ett barn till kinden. Jag böjde mig ner och gav dem att äta. Så slutar själva texten. Jag drog dem till mig med kärlekens rep. För det var jag som lärde Efraim att gå. Det var jag som fick Israel kär. Sen kontrasteras dessa bilder av Gud som en förälder med att de här pojkarna när de växte upp blev ganska otacksamma och vände sig istället till Baals gudar och tände offereldar till Beläten. Men bilden av Gud som en mamma, som en pappa som bryr sig och just det här att det är kärlekens rep som Gud drar och att Gud lyfter upp mot kinden. För en person som tycker att Gud inte bryr sig. Tycker sig själv vara ovärdig att Gud bryr sig. Tycker att jag har gjort så mycket fel, jag har gjort så mycket misstag, jag är så hopplös, jag är så ovärdig. Så är den här texten verkligen en chock. För det är ju just ovärdiga som texten handlar om. De som inte bryr sig, de som har varit illojala, de som har vänt Gud ryggen. Det är just de som Gud beskriver med de här orden. Jag som lyfter och lägger mot kinden. Jag som ger att äta. Jag som drar med kärlekens rep. Så det här är ju en text om en längtande, moderlig, faderlig Gud. Inte en mästrande, inte en dömande, inte en straffande Gud. Därför är den så bra, den här Hosea-texten. Samma tematik är ju episteltexten, första Johannesbrevet inne på. Det är inte vi som har älskat Gud, utan Gud som har älskat oss. Och som, om nu Gud har älskat oss så måste också vi älska varandra. Det är också en viktig kom ihåg. Det är inte vi som ska börja att älska Gud och varandra. Det är Gud som älskar oss. Det börjar med det. Det är Guds kärlek som börjar och det är när vi uppfattar den som vi börjar kunna älska oss själva och andra. Och det är också liksom grunden för mycket av den lutherska tanken att vi ska inte göra oss förtjänta av Guds kärlek. Den kommer först och den har vi upptäcker den och känner den i oss som både handlar om förlåtelse och självbild och att vi har en plats i världen
Det är då som vi uttrycker denna tacksamhet och glädje i goda handlingar. Så handlingarna finns, men de kommer inte först. De är en konsekvens av Guds kärlek. Lite annorlunda tematik har vi i Johannes evangeliet. Och som ni märker, alla söndagar i påsktid har Johannes evangeliet som sin evangelietext. Det är lite märkligt, kan man tycka. Och jag har inget svar på varför det är så. Ibland är texterna fantastiska, ibland är de ganska gåtfulla. Men nu är det som man har valt. Men i denna text så introducerar Jesus ett nytt begrepp som inte har förekommit tidigare och inte förekommer i de andra evangelierna i någon större skala. Där han säger så här: om jag inte lämnar er så kommer inte hjälparen till er. Men när jag går ska jag sända honom till er. Hjälparen, vad är det för någonting? Ja, kyrkan har ju valt rätt så mycket senare att tolka denna hjälparen som den helige ande. Och det i sin tur har fått stora dispytkonsekvenser, för det låter ju i texten som att det är Jesus som sänder. Alltså, kommer den helige ande ur Jesus eller kommer den helige ande från Gud? Blir det här en treenighet eller blir det snarast en trestegsraket? Först kommer Gud, sen kommer son, sen kommer ande. Eller är det en triangel mellan dem? Där har kristna slåtts i flera hundra år om den frågan. Men vi struntar i det. Så hjälparen har vi tolkat som den heliga ande. Men frågan är, vad står det i texten? Ordet hjälpare här, den grekiska texten, har ett ord, parakleitos, som är en juridisk term redan på grekiska, betyder advokat, försvarsadvokat eller något liknande. Den som bistår, men framförallt i liksom juridiska frågor. Och bakom detta ord finns ju ett hebreiskt ord från början. Och det är inte bara ett juridiskt ord, utan det är också ett liksom ekonomiskt och socialt ord. För det är ett ord, goel heter det på hebreiska. Och en goel, det är någon som vi skulle kanske på svenska kalla för en god man. Men som på hebreiska dessutom har en biologisk koppling. Alltså det är den personen som man är släkt med, som står högst i rang och som därmed har ett ansvar. Patriarken har inte ett ansvar bara för sin närmaste familj och sina barn och sin fru. Patriarken har också ansvar för sina systrar och sina systrars barn, sina bröder och sina bröders barn, sin faster och fasterns släktingar. De här sitter som en spindel i nätet, och den som är längst ut och allra svagast är alltså inte utelämnad till ensamhet, övergivenhet och fattigdom, utan det finns en sån här god man någonstans. För de allra flesta så finns det någon som man kan gå till och säga: du, jag är din fasters bryllings barnbarn. Alla mina släktingar är döda, men du finns kvar, hjälp mig. Och då måste den här patriarken liksom göra någon liten insats. Så den som inte hade någon goel alls, den som var helt och hållet avklippt ifrån andra människor rent genetiskt, den var övergiven. Och det var den som verkligen föll genom alla skyddsnät. Vi möter en sån här goel i berättelsen om Rut. För när Boas ska gifta sig med henne så vill han ju först kolla att det inte finns en goel som ska ta hand om henne. För då är ju han ansvarig, den där goelen. Men eftersom hon var en flyktingflicka från Jordanien så hade inte hon någon sån i Betlehem. Men där finns det här ordet goel. Och det i sin tur har sedan då blivit den här parakleitos och kommit in i Johannes evangeliet. Så att den här hjälparen är alltså en person som
Inte för att den är snäll, inte för att den har fått någon sorts uppgift, utan för att det finns ett band. Det är det som är poängen. Den är skyldig att hjälpa därför att det finns någonting som binder den samman med den som lider. Och den kan inte överge. Vilket innebär att den här hjälparen som Jesus pratar om, bakom den finns det alltså en tanke att varje människa har ett band till en kraft som inte kan annat än hjälpa. Och det är det spännande. Det är alltså en bild som säger att ingen av oss kan falla ut ur Gud. Ingen kan bli övergiven därför att det finns en koppling mellan Gud och varje skapad varelse. Och det är själva skapelseenergin som ju har gjort att vi finns. Den är där och den gör att Gud är skyldig att stötta. För det är ju Gud som är hjälparen. Och sen i vilken form denna hjälparen kommer, det är ju liksom en mer sekundär fråga. Men Jesus vill liksom betona att Gud fortsätter att vara verksam. Och det är inte för att vi ropar, skriker och kräver, utan för att Gud vill. Och det var ju egentligen samma bild som Hosea hade, Gud som längtar. Och som Johannes brevet skriver, det är Gud som älskar först. Så här har vi verkligen tre texter, på ytan kanske ganska olika, men har en väldigt likartad tematik, väldigt likartad liksom bild av en Gud som inte släpper taget och håller kvar på grund av kärlek. Så på ett sätt är det kanske jätteenkelt att predika, kanske är det inte riktigt fullt så enkelt. Vi kan väl tänka lite grann tillsammans i nästa film.